Okej, dags att sätta igång. Hej och välkomna till vecka 7 i matematikens domänspecifika språk. Det kommer att vara i kontrast med förra föreläsningen som var enbart livekodning, så kommer det nu vara enbart Jamboard för dagens föreläsning. Så domänspecifika språk är ju temat för kursen. Och dagens domänspecifika språk, alltså den domän som vi arbetar med, är linjär algebra. Så det är ju matematiska domäner som vi tittar på. Så att vektorer, linjära transformationer, som alltså tar vektorer som in- och utdata, och matriser som kommer som en naturlig följd av de här linjära transformationerna. Det är liksom ämnet för dagen. Så vi kör igång på en gång. Så vi har ju arbetat med Haskell som ett sätt att beskriva de här olika matematiska begreppen. Och den här veckan är inte ett undantag. Så det finns en typklass som jag kallar för Vector Space, som samlar typer som beskriver vektorer. Och det finns en hel del inkodat i den här tvåradersdeklarationen, så vi tar en sak i taget. Men först och främst så pratar vi om domänen vektorer, och det finns två typer involverade, V och S. Och S står för skalär, någonting man kan skala med. Man kan alltså göra någonting dubbelt så stort om vi har skala 2 eller hälften så stort med skala 0,5. Och sen, så det är normalt sett vanliga reella tal som är skalan, men det kan vara vilken kropp som helst, alltså algebraiska strukturen som innehåller addition, subtraktion, multiplikation och division med lämpliga lagar. Så den har vi, men sen har vi också V som är typen för vektorer. Och vektorer, där kräver vi bara att de ska gå att addera, det ska finnas en nolla och vi ska kunna subtrahera. Så vi kräver mer av skalärerna än av vektorerna. Så det är redan i grunden. Det här är alltså krav för att någonting ska kunna vara en instans av vector space, så måste vi ha de här två kraven uppfyllda. Men dessutom så behöver vi ha en operation som heter scale. Så scale är ungefär multiplikation, men det är en asymmetrisk typ. Så den tar en skalär och en vektor och ger tillbaka en vektor. Så skalären här är till exempel 2 då om vi vill dubblera storleken på vektorn, medan vektorn här kan vara en tiodimensionell vektor eller en tredimensionell vektor eller för den delen oändligt dimensionella vektorer också. Så att vi kombinerar skalfaktorn med en vektor och gör en ny vektor som är större eller mindre. Eller om skalfaktorn är negativ så är det en vektor som intuitivt då riktat åt motsatt håll. Om man vill tänka på det här i termer av syntax och uttryck så kan man tänka sig att vi bygger upp en datatyp för vektorer, VE, som är vector expression. Den är parametriserad här med en typ S för skalärer. Och den har då de olika begreppen som vektorer kan ha. Eftersom vi har en additiv grupp för vektorerna så kan en vektor vara 0. Den kan vara en summa av två vektorer. Den kan vara minus en vektor. Och alla de tre operationerna kommer då från förkravet här. Förkunskapskravet tänkte jag säga som i kurser. Superklassen. Och sen har vi då den nya operatorn för vektorrum som är scale. Och notera här igen då att typen är asymmetrisk. Det första argumentet är skalär och det andra argumentet är en vektor. Och så om man nu vill skriva intressanta uttryck så är det också bra att ha variabler. Så jag har lagt till en konstruerare för variabler av typ string här. Jag kommer inte att använda den här datatypen egentligen i dagens föreläsning. Men det kan vara bra att känna efter att det som sammanfattas av de här kraven är de här fyra operatorerna.
Jag har inte kodat in här vilka krav som är på S, utan det är en separat fråga. Okej, nu är det så att som vanligt så kommer matematiska begrepp också med olika lagar. Så jag har försökt skriva upp här vilka lagar som gäller för den enda nya operatorn, nämligen scale. Så jag kommer att skriva upp faktiskt 8 lagar, men de är grupperade i 3 naturliga grupper och de 2 första grupperna finns på den här sliden. Så första gruppen lagar, det är de som relaterar till den här additiva gruppen. Så jag vet att en sån grupp har en nolla, den har addition och den har unärt minus. Jag skriver minus här istället för negate så det ska vara kortare. Så eftersom jag sa att scale är inspirerat av multiplikation så är det naturligt att tänka sig att skalar vi en nolla så är den fortfarande en nolla. Och det gäller för alla s. Den här typdeklarationen kanske är lite förvirrande. Det är alltså för alla värden s av typen s. Sen om vi har en vektor som är summan av 2 andra vektorer x och y så ska jag kunna skala om den första vektorn, skala om den andra vektorn och sen summera dem. Så jag har alltså distributivitet om man jämför med multiplikationslagen. Jag kan multiplicera s med en parentes genom att multiplicera s med x och multiplicera med s med y och sen addera resultaten. Och det ska då gälla för alla x och y som är vektorer och alla s som är skalärer. Och slutligen, om jag vill skala en vektor som pekar åt motsatt håll, då kan jag först skala om vektorn och sen får den att peka åt motsatt håll. Så alla de här 3 operationerna kan också skrivas på funktionsnivå. Jag kan alltså lyfta lagarna. Men vi tar nästa grupp först. Så nästa steg här då är att vi vill skala, vi vill titta på algebraiska egenskapen hos första argumentet i scale. Här var det vektorernas noll, addition och subtraktion och nu är det då skalärernas nolla, addition och subtraktion. Och i övrigt så är lagen i princip samma. Om vi skalar om någonting till noll storlek, då blir det noll, vad vi än börjar från för vektor. Om vi skalar om med summan av 2 tal så kan vi skala om, alltså samma x med summan av 2 tal kan vi skala om samma x med a och vi skalar om samma x med b. Och sen addera resultaten. Och motsvarande vill vi ha en negativ skala, vilket kanske för en ritning att tänka sig är lite konstigt, men det är en spegling då. Då kan vi skala om med faktorn s och sen köra negationen på den. Och man kan ju till exempel se från det här att om man skalar om med minus 1 så får man minus skala med 1. Och då kan man undra, vad är skalning med 1 egentligen? Det borde ju inte ändra någonting. Och det leder oss till den tredje gruppen lagar. Så den tredje gruppen lagar är den här som är tillagd längst ner. Det är 2 lagar och det handlar om den multiplikativa strukturen hos våra skalärer. Den multiplikativa strukturen är en etta och en multiplikationsoperator. Och notera att här har jag skrivit lagarna utan det här x:et. Så att scale 1 och scale a gånger b är alltså funktioner från v till v. Kom ihåg att scale tog ett s till v och om jag bara applicerar den på ett s så är det fortfarande en funktion. Så att både vänsterledet och högerledet här är funktioner från vektor till vektor. Och som jag nämnde på förra sliden, om vi vill skala om någonting med en faktor 1 så är det samma sak som att inte göra någonting. Den ändrar inte på vektorn. Och det andra kravet då är att om vi skalar om någonting med en faktor som är en produkt av a och b. Vi kanske vill dubblera storleken och sen vill vi ta storleken 3 gånger så mycket. Så att vi vill alltså skala upp med faktor 6. Så det är samma som att först skala upp det med en faktor 2 och sen skala upp det med en faktor 3 efteråt. Alltså det här är vanlig funktionskomposition. Så att det kommer in en vektor från det här hållet. Och så går den igenom
till mitten och så går den igenom den andra. Och det ska bli samma som att skala om med den produktfaktorn. Så alla de här åtta lagarna är då saker som krävs för att någonting ska räknas, för att scale ska räknas som ett operation i ett vektorrum. Och som jag sa, de inspireras av multiplikation. Så om vi nu försöker uttrycka det här i termer av det som vi har sett tidigare i kursen, i kapitel 2 och framåt, de här fina homomorfilagarna. Så jag har gjort dem lite mindre här på vänster hand och formulerat om dem som homomorfier. Så de första tre lagarna säger att scale S, för ett vilket S som helst, ska ta 0 till 0, plus till plus och negation till negation. Jag skriver neg istället för negate här för det blir lite för långt. Samtidigt om ett minustecken så är det oklart om det är unärt eller binärt. Så att då ser man strukturen som den här vänstra sidan kanske inte på samma sätt ser. Att vi vill verkligen omvandla, vi vill bevara operationen 0, addition och negation. På motsvarande sätt i nästa grupp av tre lagar, då kan vi uttrycka den av scale utan en parameter s. Det vill säga när scale appliceras på 0, då ska det bli 0 med ett litet subskript här, 0f. Och ni kanske minns att 0f är lika med den konstanta funktionen som alltid returnerar 0. Alltså f-et, subskriptet f-et är för funktion. Så 0 hos funktioner är konstant 0. Motsvarande den här lagen, om man tittar på hur den ser ut, så ser man att addition i vanlig mening görs om till addition av scale a och scale b på funktioner. Och motsvarande negation görs om också till negation på funktioner. Så punktvis 0, addition och negation. Så det var nästa grupp av tre lagar. Och sen den sista gruppen som redan är formulerad i funktionsform. Då blir det lite intressant att vi gör alltså om one, konstanten one, gör om till konstanten id. Så vill man vara formell här kan man då säga att vi gör om den multiplikativa monoiden med 1 och gånger till den multiplikativa monoiden id och funktionskomposition. Så jag kan alltså betrakta mängder av funktioner från vektor till vektor som en monoid där identitetsfunktionen motsvarar enhetselementet och funktionskomposition motsvarar multiplikation. Så nu ser alla de här lagarna har en väldigt enkel och tydlig form i mer på homomorfiformuleringen. Naturligtvis måste man veta vad homomorfi betyder. Men i hela vägen så ser man att det är att bevara den algebraiska strukturen. Vi tar liksom 0 plus och minus till 0 plus och minus i två olika fall. Och vi tar 0, 1 och gånger till 1 och gånger i den funktionsmeningen här då. Så det är liksom ett sätt att komma ihåg de här lagarna. Okej, så då, som vi minns från förra föreläsningen, när man har definierat en klass, om man inte har gjort något mer än så, så har vi en klass som betyder en tom mängd av typer. Och det är ju ganska tråkigt, så vi vill ju se till att någonting finns. Och det är ett vektorrum som vi brukar börja med är skalärerna själva. Jag sa att det här är motiverat och inspirerat av multiplikation. Och vi vet också att typen i typklassen egentligen är asymmetrisk. Vi har ett skalär gånger en vektor ska bli en vektor. Och det var två typparametrar här, V och S. Och om vi då sätter V till S, det vill säga om vi betraktar skalärerna själva som ett vektorrum, då kommer scale att vara vanlig multiplikation. Och när jag säger vanlig multiplikation så menar jag multiplikation från den kroppen som vi har här. Till exempel reella tal. Så om vi har multiplikation för reella tal så har vi vektorrummet R. Så skalärer, till exempel reella tal då, kan ses som endimensionella vektorer. Och det betyder till exempel att
alla de här vektorerna kan skrivas som scale av s och 1. För att 1 är liksom enhetsvektorn i det linjära, i vektorrummet R. Så scale S1, ja, vilket är förstås lika med då multiplikationen S gånger 1, vilket är lika med S. Det är på ett sätt klassificerar hela det här vektorrummet. Så det är bra att börja från. Vi kan göra vektorrum som är endimensionella, men hela vitsen med vektorer kommer ju från de flerdimensionella rummen, så att vi fortsätter från det. Så nästa exempel från en dimension är då naturligt att gå till två dimensioner. Så här först längst upp så står det bara en påminnelse av klassens formulering. Det skulle vara rätt penna. Nämligen, också vill jag då se vad kan jag testa för att göra någonting tvådimensionellt. Och man kan göra tvådimensionella vektorer med hjälp av par. Men jag vill göra det på ett sådant sätt att jag inte behöver ändra senare. Utan jag vill kunna behålla samma struktur när jag går till andra dimensioner. Så då, ett sätt att konstruera vektorer, det är att säga att vi tittar på vilka axlar har jag. Så datatypen A här är en datatyp över axlar. Och i ett tvådimensionellt fall så brukar man ofta kalla axlarna för X och Y. Men namnen här är helt godtyckliga. De skulle lika gärna kunna kallas för hej och tjo. X och Y är lite vanligare i koordinatsystem, så därför kallar vi dem det här. Och sen så kallar jag den typen 2D. Det är bara en typsynonym här. Det är funktioner från A till R. Så jag väljer alltså att representera tvådimensionella vektorer som funktioner som talar om vad X-koordinaten är, för X är ett värde på A, och vad Y-koordinaten är, som ett värde är A. Och då för att göra det lite mer konkret så har jag ritat upp här en vektor V1, en vektor V2 och deras summa. Så då tänkte jag att jag vill ha förslag här i chatten på vad det ska stå i definitionen av V1. Vad är V1 av X är lika med för att den här figuren ska stämma? Någon som har ett förslag? Fem står det. Jag vet inte riktigt om jag håller med. Femman är där borta. V1 verkar gå hit. Fyra, ja, precis. Så V1 av x är lika med 4. Så det här är en vanlig funktionsdeklaration. Notera att jag betraktar, eftersom typen som jag har använt för tvådimensionella vektorer här råkar vara funktioner, så är då två fall om jag behöver definiera och jag har nu fyllt i det ena fallet. V1 av x är lika med 4. Vad är då V1 av y? Ja, vi har samma Simon som hejar på här. 1. Och det kan vi alltså läsa ur diagrammet. X-axelns värde är 4. Och åt det här hållet så har vi y-axelns värde är 1. Så att vi kan väl säga att den här funktionen projicerar vektorn på x-axeln och projicerar den på y-axeln. Då får man 4 och 1. Ja, inte helt förvånande då om man nu läser av på samma sätt. Så V2, går man ner till x-axeln så får man 1. Och går man till y-axeln så får man 3. Och då är ju nästa fråga är ju hur gör man addition? Ja, och då kan man fråga så här. Jag har inte sagt någonting annat än att det här är en typdeklaration här. Men vi vet från tidigare föreläsningar att man kan addera funktioner. Man kan addera funktioner punktvis. Och punktvis i det här betyder att
V3 av x, om nu V3 är definierat som summan av V1 och V2. För x så ska det vara summan av V1 av x och V2 av x. Det vill säga den här kolumnen ska summeras. Så att vi får 5. Och den här kolumnen ska summeras så att vi får 4. Och om man försöker titta i figuren, det finns ju också det geometriska sättet att addera vektorer. Geometriska sättet är ta V2, flytta den parallellt hit bort, lägg den i änden av V1, det är det där streckade gula som går upp där. Och då får man en punkt eller en hel vektor som låter den punkten då, som är summan av V1 och V2. Och i det här fallet förstås koordinatvis är det ju enkelt att se att det blir 5, 4. Vi kan läsa av också femman där och lite sneda streck, fyran här uppe. Okej, så det här illustrerar ett exempel på en algebraisk struktur som med de instanser vi redan har på plats kan adderas, alltså funktionen kan adderas. Vi har en nollfunktion som är då punkten i origo, den som projiceras på noll i både x och y-axeln. Och sen har vi en negationsfunktion som speglar en punkt. Så minus v3 till exempel skulle ligga någonstans här nere, vektor åt rent motsatt håll. Okej, men för att då övertyga Haskell om att detta är en instans av vektorrummet, alltså att av Vector Space-klassen, så behöver vi skriva att typen 2D och reella tal är relaterade på det sättet att scale är, ja okej, vi kallar den för scale f här. Så då behöver vi definiera scale f och som jag kör min vanliga mönster att jag gillar att ha instansdeklarationer där namn är lika med namn och sen ger namnet en typ och sen ger namnet en definition. Så typen här, den ska ta en skalär, en vektor och en vektor och ge en vektor. Så att är det någon som kan föreslå en definition på scale f? I alla fall kan säga vad skulle vi kunna kalla de två argumenten till att börja med? För det finns ju två argument, skalär och vektor här. Får vi se också om vi kan få ett svar från någon annan än Simon. Inga förslag på definition. Man behöver inte ta hela vägen i taget. Det är ju relativt tydligt val i alla fall. Eftersom det är en funktion så behöver den argument. Så jag kan väl börja fylla på. Jag kallar skalären för S. Kallar vektorn för V. Då har vi kommit till ett högerled där vi behöver fylla i en annan vektor av den här typen. Vi kan ju till exempel kalla den för W och sen säga vi definierar W. Och då kan man undra, okej, vad är W? Jo, W är en funktion. W är en funktion som ska ta ett värde av typ A, alltså stora X eller stora Y. Och så ska den returnera ett reellt tal. Så att om vi nu för samma struktur när vi definierar så definierar vi en funktion med hjälp av ett argument, W av ett index A eller I. Så i punkten I som då, alltså den på axeln i, vi kanske kan kalla den till och med för A då för att hålla reda på datatypen där. På axeln A ska värdet vara förslag.
S gånger V av A, ja. Så att vi har skalären multiplicerat med vektorns projicering på axeln A. Bra. Så att det här förstås är ett så pass litet uttryck att jag hade kunnat fylla i på raden innan. Nu blir det inte korrekt Haskell-syntax, men om jag vill skriva vad det här också är lika med så skulle jag kunna skriva backslash A till S gånger V av A. Och vill man vara extra försäkra sig om att man har rätt prioritet på operatorerna så kan man ju skriva så, alltså funktionen V applicerat på A. Och ja, om man vill roa sig kan man också skriva det utan att ha ett lambda-uttryck. Man kan skriva det här är S gånger funktionskomposition V. Jag vet inte om det syns att det är ett gångertecken. Så funktionen V som ger projektionen på axeln och sen multiplicera resultatet med S. Okej, lite olika varianter på hur man kan skriva det här ledet. Så då har vi alltså definierat att 2D är ett vektorrum över reella tal. Men definitionen är mer generell än så. Jag har fyllt i samma implementation, en av varianterna här på scalef, för en mer generell instansdeklaration. Så istället för R som reella tal så har jag sagt att det är en godtycklig kropp S. Och istället för att ha funktion från stora A så har jag sagt att det kan vara en funktion från vilket lilla a som helst. Det finns inga krav på A. A kan vara string, A kan vara real, A kan vara stora A som är förra sidan. Så tvådimensionella vektorer passar in där, men också oändligt dimensionella vektorer eller 17-dimensionella vektorer eller motsvarande. Så att den deklarationen, den definitionen, kodraden som vi hade på förra sidan, kan ges en mer generell typ. Så att för varje kropp S, om vi får ett värde av typ S och en funktion från A till S, så kan vi returnera en funktion från A till S. Och nu med den här instansdeklarationen så säger vi funktioner från A till S kan vi betrakta som vektorer. Så det kanske inte är riktigt det man tänker sig som den spontana idén som en vektor, utan för det här tvådimensionella fallet kanske man skulle förvänta sig par. Men det som är väldigt smidigt med den här instansdeklarationen är att den är samma kod som gäller för vektorer av väldigt många olika dimensioner. Sen är det värt att tänka på att varje enskild vektorrum har bara vektorer av samma dimension i sig. Vi kan inte summera en vektor av dimension 2 med en vektor av dimension 3. Då måste vi först flytta oss från ena vektorrummet till det andra. Okej, så ett väldigt viktigt begrepp när det gäller linjär algebra är linjärkombinationer. Så jag skriver en notation som är ungefär det som brukar stå i matteböcker här. Så en summa över en index i av ai gånger vi. Faktum är att i många matteböcker så skrivs inte ens punkten ut, utan det står bara ai, vi. Men punkten här gömmer alltså den här operatorn som vi kallar för scale. Det är alltså den asymmetriska omskalningsoperatorn som tar en skalär ai och en vektor vi. Och förutom att den här döljer en scale så döljer ju också sigmatecknet våran addition i vektorrummet. Så att om man nu försöker göra det något mer formellt så kan vi säga att vi kan definiera en funktion, linjär kombination, som för varje ändlig mängd g, ändlig är här eftersom vi kan inte summera över en oändlig mängd i ändlig tid. Så att formellt går det att göra oändligt, men i praktiken i Haskell så måste vi nöja oss med en ändlig mängd. Så för en ändlig mängd g och ett vektorrum v, om vi har för varje, den här g är en ändlig mängd, så vi har ett ändligt antal skalärer och ett ändligt antal vektorer, lika många. Det är funktion från till exempel stora A som hade x och y som värden.
Så vi har, i så fall har vi två s och vi har två vektorer. Och sen gör vi om det till en vektor. Och linjärkombinationen av a, som då i det här fallet är en funktion till skalärer, och v som är en funktion till vektorer. Om vi applicerar den funktionen på varje i och vektorerna på varje i och sen summerar upp dem, så ska vi få en enda vektor ut. Så det här är grundoperationen för väldigt många olika saker inom linjär algebra. Och därför jag har formulerat den här. Nu är det så att den här operatorn med den här formen kan vi ju inte skriva i Haskell, så att den är ju lite mer syntax behövs om man verkligen ska skriva ut den. Men vi kan definiera den som en summa av en map av en funktion som tar i till scale AI VI. Ska vi se om vi får rätt antal parenteser. Så det här var alltså map här applicerat på en funktion. Vi måste ha en lista. Och det jag kallar den i boken är finite domain. Och det är alltså andra argumentet till map, så sen behöver vi en slutparentes motsvarande den här startparentesen. Och sum här, den får man ju definiera rekursivt då för de listorna. Och den i sin tur, den här funktionen sum, använder addition från vektorrummet. Men i alla fall, jag kommer att använda den här notationen på Jamboard för att det är lite kortare att skriva. Den också kopplar ju relativt nära till matematiknotationen, även om jag har skrivit ut scale istället för bara en liten pluttefnuttpunkt där. Okej, så linjärkombinationer är ett viktigt begrepp. Vi går vidare. Vad använder man den till? Ja, man använder den först och främst för att definiera begreppet linjärt oberoende. Det som jag har rutat in med blått här. Så en samling vektorer, V0 till Vn har jag skrivit här. Det är typiskt att skriva det på det här sättet matematiskt sett. Strikt sett är det kanske dumt att använda mängdnotation. Men det är vanligt att det skrivs så. Så man kallar de här en viss uppsättning vektorer linjärt oberoende om när linjärkombinationen av dem blir noll är samtidigt som när alla koefficienterna är noll. Så vad är det som exempel på en linjärt oberoende samling? Ja, om vi nu skriver vanlig kolumnvektornotation så kan vi säga att vi har, om vi kallar ex för 1, 0 och ey för 0, 1. De två vektorerna är linjärt oberoende. För om du summerar de här två vektorerna, hur du än kombinerar dem med konstanter, så kommer första komponenten plus 0 bara bli 0 ifall den första komponentens koefficient är 0. Och motsvarande den andra komponentens koefficient är 0. Så att om linjärkombinationen av de här två vektorerna med något godtyckligt a blir 0, så betyder det att alla dess koefficienter är 0. Så linjärt oberoende vektorer är ett viktigt begrepp och det används för att definiera bas. Så ett vektorrum har ofta en bas som man arbetar med. Och vi brukar arbeta med den, vad vi kallar den för, den ortonormala basen. Och när vi tittar på vektorer som varande funktioner så är det den högra definitionen här som den vi brukar använda. Men vi kan först ta den intuitiva beskrivningen. Så jag hade exemplet ex och ey på förra sidan som var då två stycken vektorer av längd 2, eller ja, av dimension 2. Och om vi har ett vektorrum som indexeras av en typ g som går från 0 till 1, alltså ett n plus 1-dimensionsrum. Då kan man tänka sig att vi har vektorerna e0 som har en etta i första, eller nollte komponenten och noll överallt annars.
Vi har E1 som har en nolla, en etta och sen nollor. Och så vidare. För EK, alltså basvektor med index K, så har vi en etta i position K och allt annars är noll. Så när jag fortsätter då bort till EN som har en etta allra längst ner och resten är noll. Så om jag nu vill definiera EI, alltså den ite basvektorn. Så eftersom jag representerar mina vektorer som funktioner, i det här fallet från G till någon skalär typ S, så blir alltså EIs definition att jag tar ett argument J och sen ska jag returnera antingen 1 eller 0, 1 eller 0, 1 eller 0 för alla de här positionerna. Så istället för att skriva en massa punkt, punkt, punkt och sånt så kan jag definiera den här med hjälp av bara två olika fall. Att om vektorns nummer och indexets nummer är samma, ja, det vill säga att man är på position K i vektor K, då ska det vara en etta. Jag skriver one här eftersom jag har använt mig av skalärer som är då en multiplikativ monoid. Så jag har en one generellt sett, behöver det inte vara just ett reellt tal, det kan vara någonting annat. Och sen i alla andra fall så är det lika med zero. Så det här är inte strikt sett en Haskell-definition, men som ni förstår kan man göra en väldigt enkel variant av den här definitionen så att den är syntaktiskt korrekt Haskell. Så om man tänker på E som en funktion och inte bara EI som en funktion, så blir E då en funktion av två argument. E tar I som första argument och J som andra argument. Så E är alltså hela vektorrummets bas. Och den tar upp två argument. Först vilken av basvektorerna och sen vilken position i den basvektorn. Så att totalt sett, EI har typ G till S, men E, bara E, har typ G till S. Kanske kan skriva upp det här. Missade den detaljen. E har typ G till S. I det här exemplet. Okej. Nästa steg. Nu har vi liksom på något sätt definierat upp lite grann om vektorrum och byggt upp det så pass mycket att vi kan börja prata om homomorfier. Så vektorrum är algebraiska strukturer. Vi har sett homomorfier mellan vektorrum. Eller mellan andra algebraiska strukturer. Och då finns det inte helt förvånande också homomorfier mellan vektorrum. Så om V är ett vektorrum, säg kanske tvådimensionella vektorer, och W är ett annat vektorrum, kanske tredimensionella vektorer, då är begreppet homomorfi mellan vektorrum, som brukar kallas för linjär transformation ibland. Så vi kan beskriva ett predikat som är att H är en linjär transformation från V till W. Om, och endast om, H är tar 0 i V-rummet till 0 i W-rummet. Så jag har satt dit indexen här för att skilja på de här två operatorerna. Den ska också ta addition i V-rummet till addition i W-rummet. Och den ska ta skalning i V-rummet till skalning i W-rummet. Så att det här är då ett sätt att bygga upp den grundläggande algebraiska strukturen i ett, ja, vi kan liksom transformera oss från ett vektorrum till ett annat. Och det finns en begränsning i Jamboard på antalet slides som är 20 och jag fick mer till än 20 totalt så det här var ett lämpligt ställe att bryta. Så nu kommer jag hoppa över till en annan Jamboard som också är länkad på samma sida. Det finns också för säkerhets skull en liten plupp här som man kan öppna och klicka på länken. Så jag kommer att öppna den andra.